Throughout the centuries, the construction of buildings relied completely upon the skills of craftsmen. Bricklayers, carpenters, painters, and constructors were employed for their professional craftsmanship. Cities grew and buildings became bigger and bigger until eventually it wasn't enough to be just a master craftsman. You were required to become a circus artist as well. Obviously, accidents were bound to happen, and it became essential to take steps to protect the lives of the construction workers. Det var i början på 80-talet. En platschef i Sverige som såg problem med säkerheten för byggmetoderna. Och han utvecklade en skyddsräckestolpe som kan förankras med olika infästningar till den byggmetodik man använder. Och det här systemet är det system som kommer sig för att basera sig på. Byggmetoderna förändras hela tiden och det kommer självklart även att göra i framtiden. Därför ser vi till att utveckla produkter för kommande byggmetoder. Salford, Manchester. We are building a 14-story block with 3 levels of car parking. As the building rises out of the ground, obviously safety becomes more and more paramount. This system offers rapid edge protection is absolutely tremendous. The fact that it's actually built onto the beam prior to erection makes it so much safer than the conventional method. Bei einem System, wie es die CombiSafe hat, ist es natürlich verständlich, dass es Sinn macht, das am Anfang der Planung schon zu integrieren und sagen, welche Möglichkeiten habe ich, wie kann ich das einbauen, das spart letztlich Kosten. Und da haben wir Gefallen daran gefunden, haben gemerkt, wie einfach es ist, die Komponenten einzubauen, anzuliefern, zurückzuliefern. Säkerheten står ju högt på dagordningen redan tidigt i projektet. Det är en olycksdrabbad bransch och det är man väl medveten om. Och ju tidigare man tänker på säkerhet och risker, desto större kan man i påverkan i tidigt skede utan att det kostar väldigt mycket pengar och tid. Och då kontaktade jag CombiSafe och hörde mig för om de hade någon information kring fallskydd. Och då visade det sig att de har utbildningspaket. Sonic Torser, det är den högsta bostadshuset vi har här i Sverige. Det är 190 meter högt. Det är ett hus som vi då har byggt betongstommen till där vi har använt oss av 200 000 mantimmar. Innan vi monterade bort formborden för att påbörja nästa bjälklag så monterade vi då ett CombiSafe-räcke. Så att det satt ihop, det innebar att vi behövde inte jobba utan skyddsräcke. Operabygget i Oslo, det er et bygg på ca. 1000 rom. Det er en investering for den norske stat på størrelsesorden 3 milliarder kroner. Logistikken med bruk av CombiSafe-systemet er veldig greit. Man etablerer det på forskaling, man får plass til konstruksjoner.
Og det henger med hele veien, så du har både dekke for kantsikring, både mot fall og sparkebrett. Dog, målet til veidekket at vi skal ha null skader i veidekket, og det har vi stor tro på at vi skal få til. Så lenge vi har tilgang på de ressursene vi har, og vi har muligheten til å ha topp utstyr. Og KombiSafe jo en veldig kjent aktør som vi har brukt i mange år i veidekket. Og på dette prosjektet så har vi vel en par tre kilometer bare med rekkverkssikring her. Og det ikke noe tvil om at utstyret som levert på denne plassen av topp kvalitet.